Ja, men vad fan är det här? Det här är Pang Prego. Nehemja skulle återbygga landet som vi idag kallar Israel. När han börjar såg allt ut med som en bombad bordell med spikar och brädor. Jag är Gud och jag får göra precis vad jag vill. Därför ska jag testa dig nu, Job. Du ska få varbölder och jag ska tala dina saker. Dessutom har berättat 10 av dina barn. Kolla nu! Det var ju lite taskigt, Gud. Jag menar, hur tänkte du? Kunde du inte nöjt dig med att bara döda 7? Jag trodde vi var kompisar som ler och långhalm. Med dig som vän behöver man ingen ovän. Inga ovänner alls. Det gör ont i bölden på min stackars hals. Men okej, alla kan göra fel. Jag förlåter dig, din busunge. Men gör aldrig om det. Och ge mig 10 nya barn med. Vänta nu, 10 barn till? Det måste betyda att Jobs stackars fru födde minst 20 barn. Är det någon, det är synd om i Bibeln, så är det väl Jobs fru? Och Lots fru. Also known as saltstodet. Ja, men hon borde sett det komma. I psaltaren finns psalmen. I höga visan hittar vi Bibelns svar på pornografi. Ja, i 1600-talets kloster var detta munkarnas hösler. Ja, just de bibelsidorna brukar ju vara lite svåra att få isär. Jag är Jeremia, en deppig profet. Jag gråter asmycket. För mitt folk har haft det så skitet. Det var därför jag skrev. Klagovisorna som är klagor typ så här. Hovmästaren, varför ligger en fluga i min soppa? Fast det är inte klagovisorna med så här, vad taskigt att rasera hela Jerusalem. Jaha, ja, det låter ju mer logiskt. I Ezekiel hittar vi ammoniter, edomiter och moabiter. Filister är en man som heter Nebukadnessar. Nebukadnessar. Nebukadnessar, det är inget konstigt. Nebukadnessar. Nebukadnessar. Är det en av Håkan Nebukadnessers karaktärer? Typ Nebukadnessar Barbarotti. Nej, det här är ju Nebukadnessar den andra, den här Jerusalems förstörare. Ja. Ja, det är mer logiskt såklart. I Hosea finns Hosea, en profet som gick och gifte sig med en hora. Fast man säger väl ändå Hosea, eller? Ja, fast det rimmar inte på hora. Nej, men på horea, alltså en nattfjäris outlet. Gräshoppor kommer i Joels bok, och en jordbävning i Amos. Med i Obadja hittar vi praktiskt taget inte ett skit. Men sen kommer Jona. Han är killen som befinner sig i en val. Det är det han är kändast för. Ingen kommer ihåg något alls han sa. För han är killen i en valinteriör. En hårsmån ifrån att bli valens offering. Världens största däggdjur. Men nu vill jag berätta om Habakkuk. Ja, men gör det. Habakkuk var han, det var liksom en profet som var känd för. Ja. Allt jag vet om Habakkuk är att han har en bok i Bibeln och ett roligt namn. Det är mer än vad folk i vaccin har. En bok i Bibeln alltså. Habakkuk. Nu finns bara Haggai, Josefanja, Malaki och Makaria kvar bland bibelböckerna. Ingen av dem är så ball utom möjligtvis Haggai, för hans namn betyder festlig och det är ju nice. Nej, nu får du låta bli med denna bibelboksmani. Vi har lärt oss allt om Rut, Jesaja, Jona och Gud. Vill man veta mer får man googla eller youtuba. I våra kontrakt så ingår ej att vara lärare åt dig. Pang Prego i P3.